Starter motor fanns det här. Jag tar den. Då vill inte jag. Nej, jag har inte skjutit. Jag har inte sett det. Jag håller på att spana här i huset om det är rätt hus. Jag tänker inte springa in där i onödan. Vart är du då? Vart är du då? Där small det. Det var jag. Bra, det är det samma hus. Jag sköt till luften bara. Ja, jag fick en sån här supersonic ricochet i öra, precis. Så du kan inte vara så. Du sköt mig inte upp i luften. Jag sköt över huset i alla fall. Här kommer han. Tjuhu! Är du död? Skjut från höger sida small det fram. Kom till mig. Nu måste jag gruppa. Det small från höger sida. Vi ska ha en grupp så att vi inte scrolla på mig. Från vänster nu för kom det skottet. Jag går runt huset.